Det är inte helt självklart vad höger och vänster betyder i Sverige. Vi har ingen tydlig definition, men det verkar åtminstone finnas en fråga som korrelerar ganska bra med vår uppfattning om höger och vänster. Många hänvisar till skattetrycket, men det kan omöjligen stämma. Alla riksdagspartier är överens om att skatten ska vara hög och nästan alla är överens om att skatten ska vara riktigt hög, möjligen undantaget Centerpartiet. Så är Centerpartiet höger och Sverigedemokraterna vänster? Nej, det är inte skattetrycket som avgör. Tittar man istället på invandrarfrågan så är det nog fler som tycker att det här passar med vad som är höger och vänster. Många skulle nog opponera sig även här, men det är svårt att förneka att det rimmar ganska bra. Hur är det med konservatism och liberalism då? Uppenbarligen blir du mer konservativ ute på höger- och vänsterkanterna, så det kan omöjligen vara konservatismen som definierar vad som är höger och vad som är vänster. Märkligt nog är det inte heller konservatismen som definierar vad som benämns som konservativt eller liberalt. Eftersom nästan alla idéer, tankar och förslag som lämnar det liberala Miljöpartiet handlar om att införa fler förbud, fler begränsningar i människors frihet och försvåra medborgarens vardag. Så liberalism verkar inte behövas för att man ska benämnas som liberal. Om vi igen tittar på invandrarfrågan så rimmar det även ganska bra med vad vi benämner som liberalt och konservativt. Man kan inte vikta in partiers syn på invandring för starkt, för det skulle också ge en skev bild. Men jag vill uppmärksamma att bilden av höger och vänster och liberalt och konservativt redan är skev. Och jag vill också belysa att det finns politiska frågor som verkar närvara ganska konstant i den kontemporära svenskans bakhuvud. En är vem du dricker öl med. En är vem som stöttar vem i riksdagen. Och en är i vilken takt vi ska hjälpa flyktingar. Det är lätt att glömma att det är din broders gärningar och principer som definierar honom.